Hej allesammans och välkomna till dagens video. Det här är all min öppnade hudvård. Och med allt så menar jag att jag säkert glömt, du vet, det ligger säkert något i handväskan och ligger säkert något kvar i badrumsskåpet och sådär. Men jag har försökt att samla allting som jag har öppet. Och som ni ser är ju inte det här rimligt riktigt. Jag har försökt att gå igenom väldigt mycket hudvård sista året. Men jag behöver nog göra en ordentlig rensning. Det här är också alla mina masker som inte går åt på samma sätt. Men oavsett så tänkte jag att vi skulle försöka rensa ut lite av sånt som inte har funkat eller som börjar bli väldigt, väldigt gammalt. Och jag har tagit fram en liten korg som jag bara ska slänga allting i som inte jag ska ha kvar. Så den ställer jag på marken om ni undrar. Hälften är typ masker och hälften är annat. Jag har inte öppnat speciellt mycket ny hudvård sista månaderna, men det kommer ändå alltid i nya saker hur jag än försöker att inte öppna så mycket. Så, vi ska börja rensa lite. Och det här är lite sånt här som jag vet att jag ska rensa ut som är gammalt. Det är en SPF 50 som jag inte tyckte om. Body Care från Biotherm, den är nog jättegammal också. En Serum in Oil från Biotherm som jag inte tyckte om. Jag har också en Nourishing Body Lotion från Lumene som jag inte heller tyckte om. En Dr. Papa, den här är typ slut så den här kommer jag nog faktiskt slänga i min Emptys. Helt okej, okay, det är lite som vaselin typ. Så den här lägger jag här uppe till min Emptys video, ska jag prata mer om den då. L'Occitane Concentrate with, är det här till kroppen eller? Är den här ny eller? Jag måste bara känna. Jo, men den här är till kroppen tror jag. Ska känna hur den känns. Ja, just det. Den här kommer jag ihåg. Den här gillar inte jag. För den är alldeles för mjölkig. Så den slänger vi. Ingen öppnad hudvård kommer jag typ att ge bort. Om det inte är någonting väldigt, väldigt nytt. Som jag inte tyckte om direkt. Och det har jag typ redan rensat ut. Som är nytt och har testat. Masker ska jag försöka samla på ett och samma ställe. Men det här är en anti-aging Absolut Eye Cream från Aroma Works. Och den här brände mina underögon. Så den slänger jag i min slänghög. Sedan har jag en apgammal Elizabeth Arden 8 Hour Cream. Skitbra produkt, men den är jättegammal. Så den slänger jag också. Jag har lite minisar här. Det är Ultra Facial Cream. Det är ett helt sånt Kiehl's kit. Och de är, och där är en MPK med. De här minisarna som jag tycker om, som jag har testat, vilket jag har, de kommer jag att lägga i, det där är Fredriks faktiskt. Den borde jag lägga i en Fredrik hög. De här kommer jag lägga i min, jag vet inte om den videon är uppe än, men när jag gjorde en video där jag rensade upp min oöppnade hudvård så gjorde jag en hög med mini sizes. Och det ska jag fortsätta med. Så alla de här mini sizesna är inte öppna, till exempel den här tror jag inte att jag har öppnat alls. Jo, det hade jag faktiskt. Så de lägger jag i en och samma hög. Jag vet inte riktigt hur jag ska kunna göra högar, men det får bli lite som det blir. Lumene Purifying Peat Mask. Den här är typ slut. Frågan är om jag ska göra en också en hög med det här ska jag ta slut på närmaste dagarna. Jag tror det. Jag hade en sån här liten med grejer i, små grejer. Så jag gör en liten sån här. Det här ska jag använda närmaste dagarna utrensning. Kiehl's Claire's menar jag, förlåt. Claire's Juicy Vitamin E Mask vet ni att jag älskar. Den är fantastisk, som ni ser är den typ halvfull. Kommer absolut att ha kvar. Jag tror, jag har den här typ min, jag har en ställning här som jag har. Ni ser lite, alltså den här som jag kan rulla på här. Ni ser lite utav den. Där har jag mina masker vanligtvis. Så jag tror att sånt som jag är säker på att jag ska få en maskväg, det ställer jag upp i den. Peter Thomas Roth, deras Hungarian Thermal Water, sjukt bra, kommer absolut att ha kvar. Jag har också 5 stycken såna här lite mindre masker som fortfarande är 50 ml från Peter Thomas Roth. Kommer att behålla alla dem också. Jag har några som jag tycker om bättre, till exempel de här två som är lugnande och återfuktande gillar jag jättemycket. De är skitbra. Den här med guld tycker jag är helt okej. Och den här enzymmasken är också riktigt bra. Den här supermodden vet jag ärligt talat inte om jag, om den passar min hud så himla bra. Jag tycker inte att den gör så mycket. Men jag har inte använt den jättemycket. Så jag kanske får ge den en liten chans till. Annars så vet jag det att jag kommer att rensa ut den snabbt. Jag har 2 masker här ifrån The Body Shop.
Soothing Rescue Cream Mask och Sleeping Masken från Vitamin E-serien. Aloe Vera masken är en av mina all time favoriter, men den här burken är rätt gammal. Det är Vitamin E-burken också. Bra masker, den här Aloe Vera masken säljs inte längre. Så att den känns det lite så här typ att om jag gör Instagram-videor och sådär så känns det ändå lite onödigt ändå, så det känns inte som att jag behöver tvinga mig att använda dem. Så jag kommer faktiskt slänga de här två. Inte egentligen för att det är något, alltså jag vet inte om de är gamla än. Jag tror kanske inte det, men kanske. Jag slänger dem faktiskt, men för att jag vill jag köpa nya så jobbar jag på Body Shop och då köper jag nya. Och aloe veran görs ju ändå inte just nu. Apropå Body Shop så har jag 5 stycken 6 masker till och med. Amazonian Acai är ju min favorit och den har ju slutats göra. Så den här har jag ju sparat. Du vet så här, det här ska bli, oj helvete vad gott det luktar, du vet, min special occasion hud. Men alltså, då blir det inte att jag använder den istället. Så jag ska ställa den högst upp på min så här grej och verkligen använda slut på den, för det är en helt fantastisk mask. Det är tråkigt att de har tagit bort den. Himalayan Charcoalen är faktiskt inte en mask som jag brukar använda. Jag hittade en längst ner i mina gömmor när vi flyttade. Och jag, enda stället som min hud pallar att använda den på är på näsan. Och jag har väldigt väldigt smutsig näsa. Så den får vara kvar lite nu. Och mina kompisar brukar använda den här när vi maskar hos mig. Den här funkar inte så bra för min hud. Det är Almond Milk with Oats. Synd. Den är många som tycker om den, men min hud går inte jättebra. Så den här tror jag att jag gör mig av med. Sedan har jag de 2 återfuktande. De här är också snart slut, men ja, jag har ju easy access så att säga till Body Shops masker. Och sedan är det den senaste in då, och det är kaffe. Så jag behåller de här maskerna. En rensar jag alltså ut, för att den är också rätt gammal om jag ska vara ärlig. Så jag ska försöka, ni ser ju inte vart jag ställer dem nu då, men de är, jag ställer dem här borta. Bara för att vi ska få lite plats på det här bordet. Mer masker, det här är peeling mask från e-cooking. Det är en syrmask, alltså den jobbar med enzymer och syror. Jag tror att lactic acid, ja precis, lactic acid är det som den använder för att pila huden, och det älskar min hud. Så jag har inte, det är AHA och lactic acid, ja just det står där. Jag har inte använt den så mycket i sommar, men nu är det ju dags för höst och då vågar jag syra lite mer, så den kommer få mer uppmärksamhet. Sedan har jag 2 stycken, nej okej, det ena är Beauty Pacifics Instant Hydrating Mask. Det kan inte vara super mycket kvar den här. Det här är en av mina favoritåterfuktande masker. För er som inte vet det så använder jag ju nattmask varje kväll istället för nattkräm. Så den kommer absolut att få vara kvar. Nu börjar jag ställa här, jag tror att jag ska ha mer såna här masker, vad ska man säga, rengöra och sånt på den här hyllan. De här kommer jag ställa i mitt badrumsskåp. Gentle Facial Peeling från Idun, jag har ingen åsikt för att jag plockade fram den här väldigt väldigt nyligen, men det är en exfoliating och hydrating mask. Så den står vid maskerna, men jag har precis öppnat den, jag har bara använt den 1 eller 2 gånger. Vad har vi här då? Min Laneige Lip Sleeping Mask, guld. Jag fick den här av mina vänner Elin och Camilla när jag fyllde år. Alltså jag har använt den här så himla mycket, jag älskar denna. Den har kommit i en vaniljdoft nu, eller smak eller vad man säger. Kommer jag köpa nästa gång, men älskar den. Vad har vi här då? Det här är såna här små masker. Rens Glycolic Lactic, den stänger vi. Den här fick jag i en box nyligen, det är en för eksem runt ögonen och så, och det har ju jag, så den, men mina eksem är inte så framme just nu. Så den kommer jag att ha kvar, men inte testa så mycket. Ögonkräm ifrån Kix, den kommer jag ha kvar. Ögonkräm ifrån Estée Lauder. Det här är en Reducing Concentrate från Kiehl's, det är alltså ett serum. Repair Mask från Elemis, också typ slut, den lägger jag där i. Det här är en engångsmask faktiskt, pepparmint från Holika Holika. Den borde jag också lägga där i så att jag får bort den. Eye Concentrate, alltså ett serum för ögonområdet från Estée Lauder. En Tea Tree Oil som jag har haft i, jag vet inte riktigt hur länge den här får vara öppen, 12 månader. Så den här måste ju vara, åh jävlar vad gott Tea Tree luktar. Den här måste ju vara gammal, men alltså den funkar fortfarande. Jag använder den fortfarande varje vecka, och det är ju min spot. Jag kanske ska köpa en ny sån här faktiskt, nu när jag tänker efter. Men jag ställer den så länge. Nu ska vi se, ögonkräm ifrån Hey Honey som jag aldrig använder, slänger vi. Purifying Peat Mask, det hade jag en till sån öppen från Lumene, så jag får väl rengöra huden med dem närmaste. Den här gillar inte jag från Lumene, det här är deras Gel Hydrating Eye Gel, den slänger vi. Och det var serumet, ja.
Just det, den här är inte heller en favorit hos mig direkt. Lumines Arctic. Jag gillar resten av serien på den här, men inte ögonkrämen. Och jag pratade när jag rensade ut handkräm i förra videon som Louise, att jag lovat att skicka den. Jag ska skicka den här till henne också, för jag vet att hon älskar den här. Så förlåt igen Louise, för att jag är så himla slö. Men den, jag slänger den på marken bakom mig, så att jag kommer ihåg det. Sedan har jag Ole Henriksens, det här är den dagkrämen jag använder precis nu mest. Älskar denna, den är snart slut, så den kommer jag absolut ha kvar. Ögonkräm från Omoravitsia, som jag faktiskt inte vet om jag tycker om. Alltså det är absolut ingen mirakelögonkräm, och med tanke på att den kostar typ 500 spänn så tycker jag inte att det är värt det. Men, ja, nej men den får ändå vara kvar tror jag. Rescue Mask från Yves Loom. Kanonbra. Och när vi ändå pratar om Yves Loom, sjukt bra mask, det här är deras Radiance Transforming Mask. Jag ska bara torka av allt damm. De står på ett väldigt dammigt ställe. Sjukt bra. Sjukt bra. Caudalie Cleansing Oil. Sjukt bra också. Det är ju en rengöring mer, så jag ska nog försöka och det här blir småplotter, för jag har ett ställe för alla små förpackningar i mitt badrumsskåp. Dagkräm, rengöringar. En peptidmask från Ofra som jag köpte förra Alla hjärtans dag, alltså inte nu utan förra innan det. Jag tycker inte att den här gör någonting med huden, den är väldigt rosa. Nej, den här slänger jag. Gör ingenting för huden. Night cream ifrån Kix Beauty, helt ok, ingen mirakelkräm, men den känns bra på huden, jag känner mig återfuktad, så den får väl vara kvar en omgång till. Det är inte så länge sedan jag öppnade den här, det var någon gång sen vår, kanske april eller maj. Så det känns ändå okej att ha den kvar lite till. Ska försöka ställa upp det. Den här måste också vara sedan tidernas begynnelse. Ögonkräm ifrån The Body Shop som jag verkligen tycker om, men den måste vara jättegammal. Så den slänger vi. Kix Ultra Plumping Hyaluronic Acid Treatment. Alltså, inte använt så mycket som jag trodde att jag skulle göra. Jag tycker inte om den här super mycket, men det känns som att jag borde ge den en fair chans till, så att jag kan berätta varför jag inte tyckte om den, för nu har jag liksom inte använt den lite. Så jag ska testa den här några kvällar nu, och så ska jag berätta. Jag kommer berätta på Instagram story om inte annat vad det var jag tyckte. För att jag kommer bara ihåg att det inte var en superfavo för mig. Men jag ställer den uppe på Claire's masken där borta, för att det är samma, alltså jag använder den på samma sätt. Cleansing oil ifrån Kix Beauty, sjukt bra. En av de bästa cleansing oilsen. Så den får stå vid Caudalie. Acacia Recovery Mask, en av mina favoritmasker of all time. Min hud älskar denna, den är väldigt snart slut. 2-3 kvällar till bara. Så den ställer jag absolut kvar. Sjukt bra om man har känslig hud eller har en hud som behöver bygga upp hudbarriären, eller bara ha en väldigt snäll produkt på ansiktet. Love that. Det här är en mask, en återfuktande mask, en sån här peel-off mask faktiskt ifrån Mask Bar. It's nice. Vet inte om jag kommer köpa igen, men den är bra. Så den får också vara kvar. Den ställer jag nog vid maskmasker tror jag. Moisturizing mask från eCooking, ganska ny min kollektion, har bara använt den 5-15 gånger, jag vet inte riktigt. Nice, väldigt väldigt kladdig på huden, men jag gillar den. Den har mandarinoljor, sesame oil och hyaluronic acid, svinbra. Eller jag vet inte om jag tycker svinbra, men bra. Sleep and Peel ifrån Filorga, en av mina favoritprodukter som jag har testat senaste året. Fantastiskt bra, det här är en sån här discovery size. Skulle absolut kunna tänka mig att köpa igen. Faktiskt. Cleansingmilket ifrån Kix Beauty. Helt ok. Lite i samma kategori som jag pratade om i min senaste Lidl-video när jag testade deras hudvård. Den är okej, men den gör liksom inga supermirakel. Och den gör lite ont där områdena där jag har haft eksem. Så jag tror faktiskt att jag slänger den. Jag har så mycket rengöringar ändå. Mud Mask från In The Beauty, helt ok faktiskt, det måste jag ge det. Det här var en av de grejerna som jag ändå gillade mest ifrån In The Beauty. Jag kan visa den andra som jag har kvar i min kollektion. Båda dessa är slut väldigt väldigt snart, så jag kommer ställa moisturizing här vid dem. Och Mud Mask med de andra, de får vara kvar. Absolut. Dagkräm ifrån MPK, jag älskar MPK, det är också ett sånt här märke som jag har älskat. Allting som jag har testat, min hud älskade, trots att det är ett väldigt så här naturligt brand som jag ofta då är känslig mot, eftersom det är mycket ja, naturliga ingredienser helt enkelt. Så älskar min hud den här, men jag tror att jag kommer tycka ännu bättre om den nu när det börjar bli lite mer vinter. Vad hade vi här då?
dagskrämen, dagkrämen ifrån IK Tools. Nej, inte IK Tools, iCooking. Har inte testat så mycket som jag vill, att den här är lite glömt bort. Så den ställer jag där. En light spot fader ifrån Dermalogica, den kan vi prata i kombination med deras nyaste, eller det är inte den nyaste längre, men ett av deras nyaste serum som heter Age Bright Clearing Serum. Dessa två ihop är alltså helt jävla sjuka i huvudet. Så jävla bra. Ta bort alla finnar över natten typ, speciellt den här då. Har löst upp jättemycket av mina orenheter, älskar dessa. Jag är mycket sugen på att beställa ett sånt här nu, för som ni ser har jag inte jättemycket kvar utav serumet. Jag skulle verkligen kunna tänka mig att beställa ett faktiskt redan idag. Det är inte ett billigt serum, men det är sällan jag älskar serum som inte är återfuktande liksom. Alltså att jag tycker inte att de gör tillräckligt mycket för att jag ska kunna tänka mig att använda andra serum. Men det här är helt magiskt. 100% att jag kommer ha det kvar. Salicylic acid från The Ordinary, den har oxiderat ser jag nu. Jag rensade ut lactic aciden för inte så länge sedan, så den får vi slänga. Älskar dock salicylic och lactic. Den här är typ mer eller mindre slut. Jag vet inte om ni ser det, men det är Shiseido's Urban Environment, har varit min favorit SPF. Och det har gått slut på en sån här ungefär sen i våras nu. Så jag ställer den i min, tar slut, så jag ska använda den närmaste dagarna så den tar slut. Här har jag också en från Murad, en broad spectrum SPF 30. Och det är också en, vad ska man säga, som en, jag ska visa, ni ser att den är väldigt silikonig. Så det blir som ett väldigt skyddande lager på huden, och den är väldigt, väldigt smoothing. Så, it can stay, faktiskt. Ska vi se, ska bara försöka jämna ut lite. Spray ifrån The Body Shop som jag pratade om med mina oöppnade älskar. Också en sån här spray, den här är också typ mer eller mindre slut. Så den här hamnar nog i mina empties, jag kanske slänger den i handväskan i någon dag. Det är en sån här broad spectrum SPF 50, high protection, som man kan spraya uppe på smink och så. Murad Hydro Dynamic Quenching Essence. Vet inte om jag tyckte att den gjorde speciellt mycket, den slänger jag. Den här är också gammal nu, det här är från Novage, alltså Oriflame. Deras Intensive Hydrating Mask, den var okej, men den är rätt gammal nu så den slänger vi. Det här är också en produkt som jag typ inte förstår. Det här är en av de finaste produkterna jag har. Det här är Doll Face. Och det här är 5-in-1 Cleansing Cold Cream. Det här ska alltså vara rengöring och smörj och hela skiten i samma. Och jag tror helt enkelt att jag är för jävla trög för den här. Så jag borde typ testa den. Är någon som vet exakt hur jag ska använda den så let me know. Men alltså jag får inte till det tycker jag. Men sjukt, sjukt fin förpackning. I love it. Jag ställer den vid rengöringen tror jag. Ja du, vad har vi här nästa? CN-produkterna, ni vet ju att jag tyckte om micellärvattnet eller tonen, så den får vara kvar, jag ställer den här. Det här är en ny rengöring som jag testade första gången häromdagen. Det är en cleansing gel, har ingen åsikt än, får återkomma. Det här är den misten som jag just nu har ställt in i badrumsskåpet. Jag har alltid en mist för att mista ansiktet när jag håller på med hudvården. Och det här är Magic Moisture Mist ifrån Omravitsia. Jag har precis ställt in den också, precis innan jag började testa Lidls hudvård, så den har inte heller fått riktigt en schysst chans än. Eye Makeup Remover som är slut när som helst, favoriten är från Body Shop. Den är ju strax slut. Nail och Hand Treatment, den här ska inte vara i badrumsskåpet. Niacinamide Treatmenten från Kix, värdelös, rekommenderar inte. En av mina nya favorit SPF-er från CN, alltså jag älskar denna, kommer absolut att köpa igen. Den ställer vi vid solskydden. Pixies Glow Tonic, alltså ni vet att jag älskar denna, oj. Det här är verkligen en sjukt bra produkt, som ni ser har jag en stor flaska och den börjar närma sig slutet. Den ska givetvis få vara med kvar i livet. Nu ska vi se här. Dagkräm, Clinics, det här har ju varit, Moisture Surgeon har ju varit en av mina favoriter hela livet typ. Så länge jag har hållit på med hudvård eller brytt mig för skit, och det här är en ganska ny burk. Älskar denna. Också en som jag jobbar på att ta slut på, den är typ halvfull, det är från Filorga. Där är deras NCTF Reverse. Riktigt nice, jag behöver inte öppna en dagkräm på en liten sväng känner jag. Vad har vi här då? Den här, just det, den här fick jag i en box nyligen. Det här är eye cream ifrån Caudalie, den får också åka dit. En neomolja som jag håller på att testa. Jag har ett cleansing battery från Body Shop som är slut typ efter att jag har satt sminket ikväll typ. Har alltid såna här i backup, kan inte leva utan. Aurelia Miracle Cleanser, tycker typ inte om, alla säger att det här är magiskt på tuben, håller inte med. Men ja,
Jag har bara testat den 2 eller 3 gånger. Så antingen så ger jag den till någon av mina extremt, eftersom det är en flaska så känns det ändå okej. Eller liksom en sån här variant, så kan jag ge den till någon av mina kompisar om de vill testa den liksom. Men ja, jag låter den stå så länge för att jag får ångest. MPKs overnight mask, sjukt, sjukt bra. Den där borde stå här, insåg jag, den andra vi satte. Riktigt kul, jag fick ju den här i press. Nu när ni, när jag spelar in den här så är inte den här släppt än. Men när ni ser den här videon så är det det. Det är Paula's Choice nya collab mask med hudspecialisten. Alltså en kvinna som jobbar för eller har startat Skin City, jag är lite oklart. Den här fick jag i PR nu då innan den släpptes. Fy fan vad bra den är. Fy fan vad bra den är. Jag har bara använt den här typ sen jag slutade med min Lidl-video. En exfoliator från Elemis, det är den enda, eller en av få som jag har öppet, eller har öppet exfoliering, för jag har gått igenom ganska många på senaste som var liksom slattar. Vet inte vad jag tycker än. Ärligt talat vet jag inte om den var så bra, men vi får se. Det här är också, den här är slut. Den här hamnar i mina empties, den har bara inte kommit dit än. Lade jag en empties hög eller? Startade inte jag en sån? Eller? Nej, det gjorde jag kanske inte. Jag gör det nu då. Jo, det gjorde jag här borta. Det är Beauty Pacific, jättebra. Toner från Pixi, Rose Toniken, kanon. Acid Fixen, det är den syran som jag använder mest just nu. Acid Fixen ifrån Omaravitsia, den får stå vid serum tror jag. Nattkrämen ifrån Lidl, sen får vara kvar, men inte dagkrämen. Inte heller serumet, inte heller den andra nattkrämen. Det har ni sett i min Lidl-video, om ni har tittat. Den här använder Fredrik och inte jag, Carrot Creamen, så den borde jag ställa i hans badrumsskåp. Jag rekommenderar ju aldrig den här om ni inte är vana vid syror, men det här är blodmasken ifrån The Ordinary. Jag gillar den, men inte om du inte vet vad du gör, så den ställer jag vid masken givetvis. Retinolkoncentrat från Kix, en av de få sakerna som jag älskade ifrån Kix nya så här aktiva hudvård. Riktigt bra, den får vara kvar. Neoms cleanser, balm, cleansing balm, sjukt bra. Ni vet ju att jag öppnade en neombox på min kanal och sjukt bra. Love it. En cleanser som snart är slut, det här är Kiehl's Cucumber Herbal Cleanser. För att vara en löddrig cleanser som jag nästan aldrig använder så är den här riktigt, riktigt bra. Fredrik köpte den här till sig själv när han behövde en cleanser när han åkte någon gång på sjön. Och sen så hamnade den i mitt skåp, jag snodde den väl alltagligen, för det är så jag jobbar. Sjukt bra, inte så mycket kvar i den. Cleansing oil från Camomille-serien, jag föredrar smöret men bra sätt att ta bort sminket på liksom. Alltså Acacias Clean Cleanser tyckte jag faktiskt inte om. Inte så mycket kvar nu för jag har ändå använt den. Men jag tycker att den svider i ögonen, svider på mina eksemställen. Men det är så lite kvar nu så jag tror att jag använder upp den här nu närmaste dagarna ändå. Och sen så, för min hud mår bra i sig, det är bara det att jag inte tycker om den. Alltså min hud mår bra när jag använder den, men den känns inte så nice när jag applicerar den på ansiktet om ni förstår. Men jag kommer nog använda slut på den. Eye gelen ifrån CN var också sjukt bra. Den behåller vi, vad har vi här borta då? Face toniken ifrån Kix Beauty, den är väldigt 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 lik glow toniken ifrån Pixi. Och jag hade ju en ny sån också som ni såg. Mist ifrån Kix, också bra. Jag hade tydligen 2 mistar i skåpet, de kommer jag absolut att använda upp. Jag gillar mistar. Reserols overnight mask är en av mina all time favoriter masker. Jag kommer gråta när den här tar slut, för den är inte billig. Wow, Reserol är ett svenskt märke med, sjukt bra. Vad har vi här? En detox mask ifrån Caudalie, den är helt okej. Vad har vi här då? Solkrämen Bamse, den här är inte mycket kvar i egentligen. Och jag har använt den här rätt länge, jag köpte den förra sommaren, så den får gå nu. Bra budgetalternativ för en bra SPF. Också, här står min kropps SPF, det här använder jag till kroppen, 50. Och sedan har jag en, den här görs tyvärr inte i Sverige, för de har ändrat reglerna i Sverige på hur, vad som får vara i en sån här grej liksom, eller i EU. Så att den här säljs inte i Sverige längre, utan den här har ju ersatt. Men jag har en sån här kvar som är bra, men den här är ju sjukt bra också. Så att den får absolut vara kvar, den är faktiskt ny så jag vet inte varför den står i badrumsskåpet. Men det var väl för att jag trodde att den här hade tagit slut typ, så jag ställde väl in en ny kanske. Nu är det bara inte så mycket kvar, det är serum och sånt här borta, oljor. Nu ska jag se om jag kan sträcka mig. Det är Collagen Boost Mask ifrån Sisamed, jag vet inte hur man säger det riktigt, jag vet inte vad jag tycker om den här.
ärligt talat, men jag får testa lite till. Oljor försöker jag inte ha så många öppnade, för jag använder inte det så mycket, men nu blir det kallare så jag kommer använda lite mer. Där är Precious Oilen från MPK, får vara kvar. Clearing Mud Mask från Kix Beauty, den använder jag aldrig, jag rensar ut. Den här gillar jag från Anne-Marie Börlin. Jag har två stycken olika, jag har rosen och den orangea. Kommer jag inte ihåg vad den heter nu, varför det? Och sen Orange Blossom heter den. Och jag har ju älskat Hyaluronic Shaken. Den vill jag köpa ny igen, men har inte haft samvetet när jag har så mycket hemma. Men de här är sjukt bra, Anne-Marie Börlin är ju ett fantastiskt märke. Jag har lite såna här Reserol Skin Serum kvar som är som en treatment. Älskar, använder alltid när vi ska göra någonting speciellt. Vad har vi här nu då? Caudalie Serum tyckte jag inte om, den slänger vi, min hud klarade inte bra av den. De här är från Skintology som är ett svenskt märke. Det är en booster, alltså en essence och ett hyaluronic concentrate. Sjukt bra, kul med ett svenskt märke, väldigt bra ingredienser. Min hud älskar dem, så jävla bra, verkligen. Den här gillar jag inte heller från Kiehl's, det är deras Glow Formula Skin Hydrator. Den gör jag mig av med, det är ingen, den är inte gammal men jag gör mig av med den. Olja är från Anne-Marie Börlin som också är blue light, alltså skydda mot blue light, också nice. Vad har vi mer? Jag har en makeup remover som jag kommer ha kvar från Qeshi. Vad har jag mer? Upp, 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 det är bra. En olja från Idun, oil serum, den får vara kvar så länge. Cold Press Virgin Marula Oil från The Ordinary. Den här använder jag faktiskt främst för att ta bort frans, eller lim på min franslinje. Sen har jag en facial oil från Indie Beauty som nu får åka. Den har jag haft ganska precis ett år nu. Marine Hyaluronics från The Ordinary pratade jag om i min oöppnade hudvårdsprodukter. Och jag gillar Hyaluronic 2% bättre än den här, så den får gå. Samma sak med serumet från Kix Beauty, det är inget fel på den, men jag har så många så att det får vara alltså. Hade jag något mer kvar här? Det är något sista och det är Sensize Extra Intensive Mask. Den lägger jag i den här lilla burken så jag kan använda upp den. Jag rensade ut väldigt mycket faktiskt, det måste jag ändå säga. Så lite utav det här, några få saker, kommer jag ge till några vänner eller min familj typ. Och resten slänger jag, för en hel del där i är gammalt. Woo! 30 minuters video hörni bubbis här. Hoppas ni tyckte om den här videon, glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Och sen syns vi igen i min nästa video hörni. Bye!